Så lämnar vi Åsletå med dess backstugor och minnen och reser mot Karleby med dess gånggrifter. Vi stannar vid parkeringsplatsen närmast det största av dessa märkliga minnesmärken. Hur kom dessa till och vad hände här? Jag hör vad Västgöta Bengtsson har att berätta. Den som kommer till Västergötland och vill se någonting verkligt urvästgötskt, så är det självklart att det allra första han väljer därvidlag så är det gånggrifterna vid Karleby. Det är helt enkelt otroligt där vi är nu. Jag sitter vid Skandinaviens största gånggrift. Den är 16,6 meter lång i själva graven. En grift där man jordade de döda. Och från denna gånggrift utgick sedan, som vi här ser nu framför oss, en gång. Och i det här fallet som beräknas den har varit 12 meter lång. Och gången den byggdes alltid upp emot öster. De var soldyrkare i hög grad, dessa våra förfäder, om vi nu får kalla dem så. Där de tvistar faktiskt till lärde. Men det är ju alldeles märkligt vid den här platsen. Här kan man verkligen höra årtusendernas vingslag. Om vi på kartan drar upp ett par triangelben, så har vi här i Karleby att göra med jordens rikaste gånggriftsfält. Här ligger, som ni ser, det ligger som ett pärlband. Den ena gånggriften intill den andra. Och det här är ju ett bevis för att här har människor levt och här har de bott i årtusenden. Vägen där ute där vi har stannat till med vårt åkerdon, den beräknar man alltså är, en del forskare säger, Sveriges äldsta ännu trafikerade. Andra forskare, norra Europas. Och den tredje forskaren säger Europas äldsta ännu trafikerade. Ni ska tänka er, gott folk, att de här historierna där vi nu har stannat till vid gånggrifterna, de restes så där ungefär 2000 år innan Rom grundades. Enligt sagan beräknar man ju att Rom grundades så där år 753 före Kristus. Då hade Västgöta hållit på här ute på Falböjda i 2000 år och kultat på sina väldiga stenbumlingar. Och ni ser, det inga vanliga stenar. Här vid den här gånggriften på väggen mitt emot där jag nu håller till, där kan vi mäta upp väggens längd. Den är faktiskt över 6 meter. Och de väldiga bumlingarna som är lagda ovanpå själva griften, de har beräknats i de här gånggrifterna vara ungefär 18 000 kilo. Alltså nära 20 ton. Och den oändligt stora frågan är då, hur gjorde de i en tid utan redskap och verktyg i vår bemärkelse? Hur gjorde de när de rullade hit de här blockerna? När rullade ner dem ifrån Nolleberg? Man tror ju att man rullade ner dem därifrån för där finns samma stenarter. Och så släpat de kilometervis över slätten hit till Karleby, där de alltså har lagts i rad på det sättet som vi ser. Och det här gav ju inget bröd. Det var ju inget produktivt arbete som gav dem möjlighet att leva vidare. Det var ju ett improduktivt arbete. Och ändå höll de på. Blir de sjuka så höll de på. Ja, varför kan man fråga sig? Ja, helt enkelt därför att de ville uträtta någonting med sitt liv. De ville resa minnesmärke över att de har varit här på jorden och haft möjligheten att leva för varandra. Man tror att det helt enkelt är svaret på frågan. Ja, här ser ni nu hur fälterna dignar utav skörden. Mognaden är enastående. Jorden här är ju fantastisk. Och det var ju det ena villkoret som gjorde att människorna kunde existera. Det var att jorden skulle vara ypperlig. Det andra var friskt rinnande vatten ifrån Åleberg. Och det var därför de slog ner sina bopålar här i den här bygden. Och denna sköna dag när vi är vid den här gånggriften så lyser solen över oss. Vart kan ni tänka er att det har den alltså gjort här över Västgöta folket där de har hållit på. I 4 000, i 5 000 år så har jorden
brukats och solen har lyst över onda och goda.